Avslutad. Kammaren övergår till att behandla svaret från arbetsmarknadsminister Eva Nordmark, Socialdemokraterna, på interpellation nummer 290 av Boriana Åberg, Moderaterna, om hot och våld i arbetslivet. Ordet går först till arbetsmarknadsministern. Herr talman, Boriana Åberg har frågat mig vilka konkreta åtgärder jag avser att vidta för att tjänstemän inom socialtjänsten ska kunna utföra sina uppgifter utan hot och våld samt hur jag bedömer riskerna för att tjänstemän fattar felaktiga beslut under hot och våld och hur jag avser att arbeta för att dessa risker ska förebyggas. Alla som jobbar i Sverige ska kunna gå till jobbet utan att behöva vara rädda för att bli utsatta för hot och våld. Hot och våld eller risken för att bli utsatt för hot och våld är ett allvarligt arbetsmiljöproblem och utgör också i många fall ett mycket allvarligt hot mot grundläggande samhällsfunktioner. Det gäller till exempel socialsekreterare men även flera andra yrkesgrupper. Den myndighetsutövning som ingår i socialsekreterarnas arbete är viktig för att upprätthålla det svenska rättssamhället. Hot och våld är därför inte bara ett arbetsmiljöproblem utan ytterst ett hot mot den demokratiska rättsstaten. Under senare år har det kommit rapporter om att allt fler myndighetsanställda blir utsatta för hot och våld i sitt arbete. Det är uppenbart att mer behöver göras för att skydda dessa viktiga yrkesgrupper. Sedan regeringen tillträdde förra mandatperioden har det varit en viktig prioritering att höja ambitionsnivån för arbetsmiljöpolitiken. Resurserna har förstärkts med mer än 100 miljoner kronor årligen. Regeringens arbetsmiljöstrategi för 2016-2020 har i flera avseenden stärkt genomförandet av arbetsmiljöpolitiken. Regeringen har för avsikt att lägga fram en ny arbetsmiljöstrategi i februari. Arbetsgivaren har det yttersta ansvaret för arbetsmiljön. Arbetsmiljöregelverket ställer krav på riskförebyggande åtgärder och att allvarliga tillbud som när en arbetstagare utsätts för hot och våld ska anmälas och utredas. Den arbetstagare som drabbats ska också snabbt få hjälp och stöd. Att kartlägga riskerna för hot och våld ska vara en del av det systematiska arbetsmiljöarbetet. Arbetsmiljöverkets föreskrifter om hot och våld lägger ett stort ansvar på arbetsgivaren vad gäller förebyggande åtgärder, omhändertagande av drabbade, säkerhetsrutiner, handlingsplaner och utbildning. Regeringen har tillsatt en utredning som bland annat ska bedöma om det finns behov av åtgärder för skydd av arbetstagare vid diskriminering, trakasserier och hot av personer som inte är anställda på arbetsplatsen, såsom kunder, patienter, passagerare eller brukare. En konvention och tillhörande rekommendationer om avskaffande av våld och trakasserier har antagits av den internationella arbetsorganisationen ILO. Syftet med konventionen är att motverka våld och trakasserier samt könsrelaterat våld och könsrelaterade trakasserier i arbetslivet. En särskild utredare har fått i uppdrag att föreslå hur den ska genomföras i svensk rätt. Regeringen har också tillsatt en utredning som ska ta ställning till vilka samhällsnyttiga funktioner som är i behov av ett förstärkt straffrättsligt skydd och hur ett sådant skydd kan uppnås. I uppdraget ingår också att analysera behovet och lämpligheten av en lagändring som innebär att brottet våld eller hot mot tjänsteman delas upp och att straffskalan för våld mot tjänsteman skärps. Utredaren ska redovisa sina slutsatser senast den 12 november 2021. Straffskalorna för vissa allvarliga våldsbrott har skärpts och skyddet för den personliga integriteten har stärkts och moderniserats, till exempel genom att det straffbara området för olaga hot har utvidgats. Vid myndighetsutövning är utgångspunkten att den enskilde ska veta vem som fattar besluten. Det handlar om transparens. Men för att skydda anställda från repressalier kan vissa uppgifter om offentligt anställda skyddas. Utgångspunkten är till exempel sekretess för anställdas bostadsadresser och privata telefonnummer. Hos vissa myndigheter där personalen särskilt kan riskera att utsättas för hot eller våld kan även personnummer och födelsedatum skyddas. Detta gäller till exempel socialsekreterare anställda vid socialnämnden. Hotade och förföljda personer kan också under vissa förhållanden få sina uppgifter skyddade i folkbokföringen. Sammanfattningsvis har regeringen tydligt prioriterat arbetsmiljöarbetet och stärkt skyddet för offentliga anställda. Jag följer utvecklingen på området noggrant och utesluter inte behovet av ytterligare åtgärder. Tack, herr talman. Tack.
Ordet går till interpellanten Boriana Åberg, Moderaterna. Varsågod. Tack, herr talman, och tack ministern för svaret. Nyligen krävde fackförbundet SSR att socialtjänstens personal ska omfattas av samma lagstiftning som blåljuspersonal, poliser, brandmän, räddningstjänstpersonal med flera. Det är en oerhört stark markering om att farorna som socialsekreterare är utsatta för och en förskjutning av SSRs tidigare uppfattning att det inte är hårdare straff som behövs utan mer preventivt arbete för att stävja våldet. Verkligheten är talande. Vid ett hembesök i Malmö i somras fick socialsekreteraren se ett automatvapen i lägenheten. Underförstått, bråka inte med oss. Vi har illegala vapen. Vi står över lagen. Senare under sommaren förstördes en av socialtjänstens bilar genom en brandattentat. Kort därefter hittades en så kallad molotovcocktail som hade kastats mot socialtjänstens kontor men hade missat målet. Dessa händelser är tyvärr inte isolerade utan en del av ett mönster av ökade hot och våld mot vanliga tjänstemän som gör sina jobb. Så sent som för 3 veckor sedan kunde vi läsa i tidningarna att en man och en kvinna hade startat brand och agerat våldsamt mot tjänstemän vid socialkontoret i Knivsta. Oerhört allvarligt, oerhört tragiskt. Socialsekreterare är tränade för att kunna hantera klienter som befinner sig i svåra situationer och att kunna fatta snabba beslut. Klienter med personlighetsstörningar, missbruk, psykisk ohälsa eller psykiska sjukdomar har alltid funnits. Men det grova våldet med mordbränder och vapenhot har kommit på senare år. Herr talman, de som arbetar inom socialtjänster är framförallt kvinnor, män är fortfarande i majoritet. Det är kvinnor och män som har valt detta yrke för att de vill hjälpa människor. De vill hjälpa andra att utveckla sina förmågor, tillvarata sina resurser, finna sina inre styrkor. Det blir därför en mycket brisk uppvaknande när man hamnar på sin arbetsplats, på socialkontoret och finner att det är en krigszon. Det är inte förvånande att erfarna socialsekreterare inte vill arbeta med myndighetsutövning. Hoten och våldet är störst när man hanterar ekonomisk bistånd eller handlägger ärenden där barn far illa. Så de erfarna socialsekreterarna söker sig till nya uppgifter, nya arbetsplatsen och på fältet finns kvar de yngsta, oftast nyutexaminerade, som får handskas med de absolut svåraste fallen. Jag är säker på att ministern inser faran med detta. Fall där barn far illa måste hanteras av de mest kunniga och mest erfarna socialsekreterarna. Framförallt för barnens skull, men också för samhällets. Herr talman, Arbetsmiljöverket publicerade en rapport i december 2018 där hot och våld mot socialtjänsten belystes. Nu, 2 år senare, kräver fackets ordförande att hot och våld mot socialtjänsten ska klassas som våld mot blåljuspersonal. Detta betyder att arbetsmiljön har försämrats dramatiskt, så jag skulle vilja ha ministerns kommentar om det. Tack, arbetsmarknadsministern. Tack, herr talman, och tack Boriana Åberg också för en väldigt viktig interpellation. Och jag vill också säga det, herr talman, att det här är ju verkligen en fråga där jag delar interpellantens bild av hur allvarligt detta är. Och som jag sa i mitt inledande anförande också, både en allvarlig arbetsmiljöfråga men också ett mycket allvarligt samhällsproblem.
Ingen ska utsättas för hot eller våld i arbetslivet, och allra minst de som har till uppgift att hjälpa och skydda andra medmänniskor i samhället. Oavsett du är polis eller lärare eller socialsekreterare, busschaufför, biståndsanläggare eller tillhör en annan yrkesgrupp där du har att utöva ett viktigt samhällsuppdrag, så ska du kunna känna dig trygg när du går till ditt arbete. Regeringen ser mycket allvarligt på den ökande förekomsten av hot, våld och trakasserier av myndighetsanställda. Och under justitieminister Morgan Johanssons ansvar så pågår just nu ett arbete med ett antal viktiga utredningar och lagförslag för att öka skyddet just för myndighetsanställda. Bland annat så har den så kallade blåljusutredningen, som hänvisades till här också, i uppdrag att se över straffskalan för våld mot tjänsteman. Redan idag omfattas socialsekreterare av lagen om våld och hot mot tjänsteman eftersom de utövar myndighetsutövning. Regeringen har vidtagit ett flertal åtgärder som innebär ett generellt sett skärpt straffrättsligt skydd mot våld, hot och trakasserier. Regeringen har också stärkt skyddet särskilt för offentliganställda. Arbetsmiljöverket har genomfört en särskild tillsynsinsats av socialsekreterares arbetsmiljö, och detta tillsynsarbete fortsätter. Det är viktigt att såväl arbetsgivarna som samhället vidtar de åtgärder som krävs för att skydda våra samhällsbärande yrkesgrupper. Jag välkomnar verkligen den här interpellationen, och jag vill från regeringens sida vara tydlig med att vi ser behovet av fortsatta åtgärder, både för att öka det straffrättsliga skyddet och personliga skyddet för de som utövar sitt ämbete. Tack, herr talman. Tack, Boriana Åberg, Moderaterna. Tack, herr talman, och tack, minister. Det låter väldigt positivt att vi har samsyn i dessa frågor. Rapporten jag refererade till i mitt tidigare anförande grundar sig på totalt 1088 besök i sammanlagt 145 kommuner. Där står det att mer än var tredje person inom yrket uppger att de har blivit utsatta för våld eller hot om våld. Vidare står det, citat: socialsekreterare drar sig för att rapportera om händelserna av rädsla för att göra sina egna tillkortakommanden synliga. Lite ska man tåla, det ingår i jobbet. Slutcitat. Det är oerhört allvarligt att socialsekreterare skuldbelägger sig själva när de utsatts för våld och hot om våld. Och attityden att man ska tåla lite är helt förkastlig. Ingen människa ska tåla hot och våld på sin arbetsplats, eller någon annanstans för den delen. Särskilt allvarlig är situationen för socialsekreterarna som samarbetar tillsammans med polisen i kampen mot kriminella familjer där det finns barn. Ofta får socialsekreterarna subtila hot som "jag vet var du bor". Problemet med dessa hot, förutom rädslan de orsakat hos den hotade, är att de är svåra att utreda, ta till domstol och få någon fälld. Lisa Pedersen, trygghetschef i Angered, vittnar om hur svårt är det med hot som gäller anhöriga, särskilt när man själv har kunskap om den som hotar. Personer som har ett rykte om sig behöver inte vara så explicita. Så jag välkomnar att ministern delar min uppfattning att när myndighetsutövande personal hotas eller utsätts för våld är det inte bara problem för den enskildes arbetsmiljö. I slutändan är det ett hot mot den demokratiska rättsstaten. För att få rättsida på den oroande samhällsutvecklingen behövs mer övergripande tag. Att arbetsgivare ska vidta riskförebyggande åtgärder, omhänderta de drabbade, förbättra säkerhetsrutiner, se till att polisanmälningar görs och så vidare, det är självklart. Men det krävs något mera. Jag ser fram emot utredningen om skärpt straff för brottet våld eller hot mot tjänsteman. Ingen ska ta sig rätten att hota utan att riskera kännbar straff. Men dagens lagstiftning är tröskeln för att hota en socialsekreterare väldigt låg. För en vanförbrytare är misstanken om att ha hotat tjänsteman ingenting i flödet
av andra brott. Och det är ingen hemlighet att socialsekreterarnas arbete är svårast i de så kallade utanförskapsområdena. Trångboddhet, arbetslöshet och kriminalitet präglar livet. Samtidigt är det i dessa områden som socialtjänsten behövs som allra mest. Och där får den absolut inte abdikera. Därför krävs det hårdare attityd från statens sida mot kriminella klaner som skapar parallellsamhällen i utanförskapsområdena. Parallellsamhällen där klanledaren styr och socialtjänsten betraktas som en störningsmoment eller i bästa fall en bankomat som man kan få pengar ifrån. Tack, arbetsmarknadsministern. Tack, herr talman. Ja, som sagt, vi är helt överens om hur allvarligt detta är, både när det gäller arbetsmiljösituationen men också som ett hot faktiskt mot rättsstaten och det demokratiska samhället. Det är ju ett angrepp när människor ger sig på personer som arbetar med myndighetsutövning och som är de här viktiga samhällsbärande yrkesgrupperna. Ingen ska behöva bli utsatt för hot eller våld eller trakasserier i sitt arbete. Och ett perspektiv som interpellanten här lyfter, som jag också tycker är väldigt viktigt att undersöka, det är ju att arbetsgivarna har ett väldigt stort ansvar för att vidta alla de åtgärder som krävs för att skydda arbetstagarna. Det handlar både om förebyggande åtgärder, det handlar om omhändertagande, det handlar om att man ska kunna ha säkerhetsrutiner, handlingsplaner, utbildningar. Arbetsgivarna ska också se till att den lokala samverkan med skyddsombuden fungerar och att riskbedömningar görs. Och här är det ju så viktigt att vi som politiker, och det vill jag verkligen välkomna Boriana Åberg som lyfter fram just den här rapporten från fackförbundet, Akademikerförbundet SSR. Och de två fackliga organisationer som är verksamma och organiserar socialsekreterare SSR och fackförbundet Vision. Det är ju väldigt viktigt att vi lyssnar just in deras kunskaper och den analys som de gör och säkerställer att de har möjlighet också att se till att skyddsorganisationen funkar, att skyddsombuden har de förutsättningar som de behöver ute på de här arbetsplatserna. Att nästan en tredjedel av de som har blivit utsatta för hot eller våld uppger att de inte har fått stöd av sin arbetsgivare i samband med detta är ju då allvarligt. Och här måste arbetsgivarna ta ett större ansvar och se till att de anställda kan känna sig trygga och att de kan vända sig till sin arbetsgivare om de blir utsatta. För de som jobbar i den kommunala socialtjänsten så finns det redan idag en möjlighet för arbetsgivaren att vidta särskilda åtgärder för att skydda anställda från repressalier. Och jag tycker att det är viktigt att understryka att det är viktigt också att arbetsgivarna använder den här möjligheten när det krävs. Tack, herr talman. Tack. Boriana Åberg, Moderaternas slutanförande. Tack, herr talman, och tack, ministern. Mycket har vi samsyn i och det är glädjande. Ministern nämnde sin kollega, justitie- och migrationsminister Morgan Johansson. Och jag tror att han sitter på en stor del av svaret. För att mycket av hans ansvar handlar om att vi ska ha färre utanförskapsområden, färre människor som är beroende av socialbidrag, färre människor som hamnar i kriminalitet och drar sina barn också i kriminalitet som kräver att socialtjänsten omhändertar dem. Så att jag hoppas verkligen att ministern kan samarbeta med sin kollega för att få slut på våldet, inte bara inom socialtjänsten utan andra områden där människor från en utsatt situation, ofta från andra länder, agerar mot våra myndigheter som om man är i krig mot dem. Klansamhället som inte godkänner svenska myndigheter ska vi bekämpa på alla sätt, precis som våldet och hoten i arbetslivet. Oavsett om det gäller våld och hot mot poliser, sjukvårdspersonal, lärare, socialsekreterare eller andra som står i frontlinjen. Det är inte värdigt för en demokrati att myndighetsbeslut ska kunna påverkas under risk för hot och våld. Och jag vill säga att socialsekreterare har en mycket viktig funktion i samhället, särskilt för människor som befinner sig i svårigheter. En socialsekreterare kan göra skillnaden mellan att
ett barn ska lyckas i livet eller ska hamna snett. Och vi behöver socialsekreterare som är trygga på sin arbetsplats och trygga i sin yrkesutövning för att bekämpa de enorma problem som vårt samhälle brottas med. Tack för det. Arbetsmarknadsminister Eva Nordmark, slutreplik. Varsågod. Fru talman, som sagt, straffskalan för grovt våld eller hot mot tjänsteman har skärps och det finns sedan tidigare en brottsrubricering om olaga förföljelse. Möjligheten för arbetsgivaren att skydda vissa personuppgifter har utvidgats och ett antal konkreta åtgärder har vidtagits. Men mer behöver göras och jag tror att vi är överens om det. Jag välkomnar verkligen den här debatten. Den 14 maj 2020 så tillsattes den så kallade Blåljus 2-utredningen som vi har talat om här. När utövare av samhällsnyttiga funktioner utsätts för våld, hot, trakasserier och andra brott så utgör det då inte bara ett angrepp på de personer som det handlar om utan i förlängningen även det demokratiska samhället. Det straffrättsliga skyddet för dessa grupper måste därför vara ändamålsenligt och starkt. Det finns många för samhället viktiga funktioner som inte omfattas av det förstärkta straffrättsliga skydd som föreskrivs för tjänstemän i 17 kapitlet brottsbalken. Mot den bakgrunden behövs det en fortsatt analys av vilka samhällsnyttiga funktioner som är i behov av ett förstärkt straffrättsligt skydd och av hur ett sådant skydd kan uppnås. Utredaren ska bland annat ta ställning till vilka samhällsnyttiga funktioner som är i behov av ett förstärkt straffrättsligt skydd och hur ett sådant skydd då utformas. Och de här slutsatserna ska redovisas senast den 12 november 2021. Min förhoppning är att de åtgärder som regeringen nu har vidtagit och det arbete som pågår effektivt ska bidra till att vi kommer till bukt med detta allvarliga samhällsproblem. Tack så mycket, fru talman, och tack interpellanten. Tack för det, och därmed var debatten med anledning av interpellation 290 av Boriana Åberg, Moderaterna, angående hot och våld i arbetslivet.